Vi ska fortsätta med det här med dynamiska webbsidor nu, vars innehåll åtminstone delvis hämtas ur databasen. Vi hade ju vårt exempel här med försäljning, och så vill vi ha till exempel försäljningssumman här, ska inte ligga fast lagrad här i en fil med ett överskott, utan den ska hämtas ur databasen. Med SQL-frågor av något slag. Och den kanske en av de äldsta och kanske till och med enklaste sätten att jobba med, det är någonting som vi kallar CGI-program eller CGI-skript. Det man gör då, det är att istället för att källkoden, HTML-sidan, lagras på en fil, försäljning på HTML, så lagrar man ett program här. Och när någon vill titta på den webbsidan, ja, källkoden finns inte, HTML-källkoden finns inte färdig, utan det webbservern gör är att den startar det programmet. Och utmatningen från programmet, vanliga printsatser av olika slag, det är det som blir HTML-källkoden, som skickas till webbläsaren sen. Och om man då vill ha någonting i databasen, ja, då får ju det där CGI-programmet anropa databashanteraren, göra en uppkoppling mot databasen och ställa SQL-frågor och sen lägga in det i utmatning. Det vill säga, om jag ritar lite längre här borta. CGI står för Common Gateway Interface, om jag inte minns fel. Och ett CGI-program, eller man talar ofta om CGI-skript, för att de här programmen skrivs gärna i det man kallar skriptspråk, Python och Perl och sånt här. Men det är ju ett program egentligen man kan skriva i C lika gärna. Det här CGI-programmet, när webbservern alltså anropar det CGI-programmet, så startas programmet. Har jag en webbserver här borta, DBMS, med sin databas här. Ja, CGI-programmet kan koppla upp sig mot webbservern, skicka selectfrågor, ja, vad den nu vill dit, och så kan databasservern jobba med databasen och skicka tillbaka ett svar. Och det svaret kan vi baka in i den utskrift man får. Så att vi har, ja, om det hade varit ett C-program då, så kanske du börjar med printf, HTML. Där får du skriva ut den här HTML-taggen som finns i början på HTML-sidor. Och sen alla möjliga andra utskrifter, bland annat baserade på vad vi fick ur databasen. Och när det är klart då, ja, då skickas det till webbläsaren. Det är ju ett sätt då att få dynamiska webbsidor. För varje gång någon tittar på webbsidan så är det ju en ny text, en ny källkodstext som genereras. Och då blir det aktuella resultat i databasen. En nackdel med CGI, det är att det blir ganska dåliga prestanda. För varje gång vi ska titta på en webbsida, en dynamisk webbsida, så måste det startas ett program. Och ni vet att starta ett program på en dator, det tar ganska lång tid. Ska man till exempel öppna ett Word-dokument, ja, första gången när hela programmet Word ska startas, då tar det ganska lång tid att få upp det. Sen, om jag har Word igång och bara vill öppna ytterligare ett fönster med ett nytt dokument, ja, då går det mycket fortare. Och det har att göra då, själva programstarten tar tid. En annan sak som tar tid, det är att koppla upp sig mot databasen. Man ska via nätverket ansluta till ett server. Man ska skicka lösenord och användarnamn och sånt här. Databashanteraren ska kolla att det är rätt användarnamn och lösenord och skicka tillbaka ett svar och sånt. Det där tar lite tid. Och det gör att har man hög belastning på webbplatsen, då är CGI-lösningen här kanske inte så bra. Utan det man vill göra på något vis, det är att få webbservern att prata direkt med databashanteraren. Alltså inte via ett extra program emellan, utan webbservern ska direkt koppla upp sig mot databashanteraren. Och det finns det ett antal olika sätt att göra, men allihopa funkar på i princip samma sätt.
vi tänker oss att vi har lagrat då en fil med källkod. Det är fortfarande vår försäljning på 81 till exempel. Men den här gången så ingår det databassatser kan vi säga i den HTML-koden som finns på servern. Jag skriver alltså som någon sorts rubrik här SQL integrerad i webbservern. Vi tänker oss alltså att det finns en fil då. Den kan heta försäljning.html som den statiska filen gjorde, eller så kan den heta försäljning.någon annan ändelse som betyder dynamisk webbsida. Och då ser det ut så här, ja, vi har en del vanlig HTML-körkod. Men sen mitt i alltihopa, till exempel när det står hittills i år har vi sålt för. Ja, då står det inte den här siffran här, utan då bakar vi in lite SQL. Och det här syntaxen nu att det precis står SQL och sen query, det är bara något som jag hittar på, för det här varierar mellan olika system. Ni kan se ett par exempel i boken om det. Frågan ska vara select sum belopp från, och så antar att det finns en tabell som inte får sanning. Vi kanske talar om vilken databas man ska koppla upp sig mot, nämligen forsigningsbasen kallar vi den. Sådär. Och sen står det kanske kronor på slutet. Det vill säga databas, nej inte databasserver, webbserver. Den som alltså har fått en request att visa den här webbsidan. Ja, den kollar. Var har jag känt på den? Jo, den är här. Och så ser den då att, ja men titta, här så står det SQL. Och det där är alltså inte en tagg som ska skickas till klienten. Ungefär som HTML är en tagg som ska skickas till klienten. Utan den ser att, ja, det här, det är någonting som server, jag här borta på servern, ska köra det här och byta ut det mot ett resultat. Och den ser att vi ska köra mot en databas som heter försäljningsbasen och frågar en select summa belopp från försäljning. Och då gör den så att, ja, den kopplar upp sig mot databas-servern, skickar den där select-frågan dit, får tillbaka resultatet. Och sen resultatet, 5.822.999 eller vad det nu var för någonting, det är det som sen skickas till klienten. Så att om man vill så kan man skilja på klientkällkod, det som skickas via nätet till webbläsaren, och serverkällkod, det som alltså är lagrat på servern. Där databas... webbservern alltså hanterar en del av taggarna och byter ut dem mot annan text som skickas till klienten. Det här gör att det blir effektivare på flera sätt. Till att börja med så det är mindre kod att skriva för den som skapar den här webbplatsen. Istället för att skriva ett helt program med en massa printf i, om du vill se, så skriver jag vanlig HTML-kod och sen egentligen det som behöver vara annorlunda jämfört med en statisk webbsida, det är bara den här SQL-taggen som jag har som exempel. Det är lättare att skriva. Sen var det alltså inget extra program som behövde startas och ta en massa tid för att köra igång ett program, bara för att visa den här webbsidan. Och en tredje grej som gör att det här går snabbare, det är att vi
behöver kanske inte göra en ny uppkoppling mot databasen varje gång. Istället så kan webbservern här koppla upp sig mot databasservern. Det kan man göra redan när webbservern startas, eller första gången vi ska köra en fråga. Och sen kan jag hålla den uppkopplingen öppen. Så när det kommer en ny SQL-fråga som jag ska köra, för att det ska visa en ny sida, då är allting redan uppkopplat och inloggat här borta på databasservern. Så att det är bara att skicka iväg SQL-frågan och få svar. Så då blir det mycket effektivare. Och känner man till ett exempel så finns ju Microsoft ASP. Eller ASP.net numera när man vill ha .net-varianter. Som i då princip handlar om att man packar in, då ser det inte ut exakt på det här viset, utan då packar man in på ett annat sätt. I serverkällkoden packar man in programkod som kan köras, till exempel för att koppla upp sig till Databox. Och något annat som är populärt är PHP. För att också göra samma sak. Baka in till exempel SQL i serverkällkoden som kan köra. En sak till som man kan säga är att en webbserver är ofta hårt belastad. Aftonbladets webbserver eller webbserverfarm får ju massor med förfrågningar om att visa webbsidor varje sekund. En sak man kan göra då är att ha en hel massa med uppkopplingar på databasen. Man har en connection pool, en pool av uppkopplingar. Som är uppkopplad hela tiden. Och när någon webbsida behöver jobba mot databasen, då tar man en ledig sån uppkoppling och använder den. Och sen om man är klar, då lägger man tillbaka den i poolen så att den kan återanvändas igen. Då kan man alltså ha flera databasfrågor igång samtidigt. Och så blir det ännu effektivt. Okej? Okay. Ytterligare en sak som man kan göra som skiljer sig lite från det här, det är ju att låta klienten jobba. Man kan ju ha programkod som från klienten kopplar upp sin data och får tillbaka en sån. Och det funkar att göra det. Till exempel, ett sätt är ju att ha det som kallas Java-applet. Små program skrivna i Java. Som man skickar från webbservern och sen körs de i webbläsaren. Då kan de koppla upp sig på databasen. Men allting det blir ju mycket krångligare skulle jag säga. För att då har vi problemet att från webbläsaren här på klienten koppla upp sig mot en annan maskin. Och det kan vara bättre att göra så mycket som möjligt på servern. Så har man kontroll över allting på vägen. Okej. Då ska vi titta på XML, i alla fall lite grann. Är det några frågor på webb- och databasen? Ni har sett lite grundläggande principer här. Det är ju väldigt vanligt att kör man mot en webbplats så är det ju, om det är Amazon eller vad som helst, så är det ofta en databas som datat ligger i. Amazon har alla sina böcker i en databas. Alla sina kunder och sina beställningar och så hämtas data därifrån så får man titta på det. Förresten, det finns ytterligare typer av webbaserade databasbaserade webbplatser ska jag säga. Till exempel så kan webbservern som vilket annat program som helst lagra en massa data själv då i en databas. Till exempel cachning, alltså att har jag nu en webbsida som visas många gånger så kan det vara smidigt att lägga det i en databas istället för att behöva beräkna den på nytt eller hämta den från disk eller vad det är för någonting. Så databasserver internt
kan laga sina egna interna data i en databas också, som vilket program som helst. Men när man talar om databasbaserade webbplatser så menar man något i den här stilen. Så att man hämtar dynamiskt innehåll med SQL i den databas. Ja, vad är då XML för någonting? Ja, det står för extensible markup language, alltså ungefär utvidgningsbart uppmärkningsspråk. Och det är helt enkelt ett sätt att lagra data. Om man till exempel börjar med att jämföra med HTML, vanlig HTML som vi såg på vår försäljningswebbsida, då är det också ett uppmärkningsspråk. Hypertext markup language. Man till exempel skriver, som vi hade som exempel, en rubrik här. Dagens väder eller vad det kan vara för någonting. Och sen avslutas rubriken och allt sammans bygger på den här typen av taggar. Som inte visar utan som styr hur saker ska se ut. Och när det gäller HTML, ja, då är det ju inte så mycket vad det här betyder utan mer hur det ska visas som man styr. Om vi nu har en, låt oss säga en webbsida med begagnade bilar. Och så vill jag visa ett antal begagnade bilar här på min webbsida. Till exempel att här har jag den första bilen, den heter registreringsnummer RFN540. Den har gått 1000 mil och kostar 100 000 kronor. Här har jag en annan bil, RHI 118. Den har gått 100 000 mil och då är den billigare, den kostar 1000 kronor. Om jag ska ange en sån här enkel lista nu i HTML, ja, då blir det så här någonting. OL står väl för ordered list, alltså numrerad list. Och sen kommer ett listelement här, nämligen den här första bilen, och den innehåller en osorterad lista, den heter UL, unordered list, eller unsorted list. Som sen innehåller ett listelement, nämligen att det står RFN 540, och så är det slut på listelementet, en sån här sluttag. Och vi har nästa listelement, att den hade gått 1000 mil, och slut på listelementet. Och så har vi ett tredje listelement, den kostar 100 000 kronor, slut på listelementet. Och så är det slut på den osorterade listan, de här tre punkterna. Och så är det slut på hela det listelementet som var den första bilen. Och så kommer nästa bil som innehåller en unordered list som börjar med listelementet RHI 118, ja, och så vidare. Och HTML:en här, den styr ju då hur det visas upp. Men tittar jag på HTML-koden så det är ju ingenting som säger att det här har någonting med bilar att göra. Och vad är det som är bil och vad är det som är priset på den här begagnade? Och det kommer jag inte ens ihåg själv. Jag tror 1000 av milen. Alltså den första är via. Det står ju, för det går inte att se i HTML-koden. Så förstås, det finns ju inga speciella biltaggar och miltaggar i HTML. Men tänk så bra om det hade funnits ett speciellt bilspråk. Som inte var HTML, men liknande HTML. Så jag kunde ha en tagg som heter till exempel registreringsnummer. Bilspråket skriver. Man skulle kunna skriva, inte order list, utan billist. Som en starttagg.
Och vad är det som kommer nu först i bilistan? Det är inte ett listelement vilket som helst, utan det är en bil. Och vad är det bilen innehåller för data? Ja, det är inte en unordered list med en massa listelement, utan först så kommer regnum. Och var står det där? Jo, det står RFN 540 och så slut på regnumret. Sen kommer milen, hur många mil bilen har gått, 1000, och så är det slut på bilen, så att jag har en sluttag för bilen. Och pris, 100 000, slutpris. Och sen är det slut på bilen, så då har vi en sluttag för bil. Och så kommer en ny bil som har ett regnummer och så vidare och så vidare. Det vore ju praktiskt, för då skulle man väldigt tydligt se vad som är vad. Och det är där XML kommer in. Ja, nu är det förstås inte så att XML är ett speciellt bilspråk. Och man använder XML för och enbart för att lagra listor av begagnade bilar. Utan istället är det så att XML är ett sätt att definiera sådana här språk. Jag kan då i XML säga, ja, jag vill nu göra ett bilspråk. Det ska ha taggarna billista, bil, regnummer, bil och pris. Det ska vara så att en billista består av noll, en eller flera bilposter, jag ska kalla det. En bilpost består av, ja, den ska ha taggarna regnummer, bil och pris i sig på det här viset. Och med XML så säger man alltså det. Och sen när vi har gjort det, ja, då kan vi jobba med sådana här billistor i våra bilspråk. Om vi tittar på en annan användning av XML. Så ska vi se om jag hittar vad jag har på någonstans. Ja, om ni har tittat i databasboken någonting som är kurslitteratur, så finns det en massa figurer. Och nästan alla de figurerna har jag ritat i ett ritprogram som heter DIA. Och när man i det här ritprogrammet till exempel ritar upp en figur så här, då är det som vanligt i ritprogram att det som lagras, det är egentligen inte själva bilden. När jag sparar den här figuren nu på en fil, då är det inte bilden. Liksom, att förstorar jag upp den, så då är det liksom inte pixlar som är lagrade, ungefär som det är ett foto om man är och tittar. Utan det som lagras är att, ja, vi ska ha en rektangel. Den har en viss färg på linjerna, men den är svart. Den har en viss tjocklek på linjerna. Den har ett antal, ja, man behöver åtminstone två punkter för att tala om var någonstans den ska visa. Hur stor den ska vara. Och det där skulle man ju kunna lagra i någon form av textformat, vilket som helst. Men visade sig, tittar man på de här text, de här filerna som är de lagrade bilderna, ja, då är det XML. Och vad är det här? För något. Jo, nu har de inte gjort sådana här fina taggar som heter bil och registreringsnummer, utan dia kolon objekt och detaljer. Type standard box, ja, men det låter ju vettigt. Det är ju ett dia-objekt eftersom programmet heter dia. Typen är en standard box. Och sen kan man titta då på en massa saker, till exempel dia-attribut. Så det är alltså ett attribut på det här dia-objektet. Och det heter lm-corner, som väl är element-corner. Och så har vi ett par koordinater här, 7, 13. Det verkar ju vara platsen där hörnet sitter. Tittar man lite längre ner så finns det ett attribut name-show-background. Och ska den visa bakgrunden, så rita upp bakgrunden här, så att har jag något annat under så döljs det. Ja, det verkar ha värdet 7. Så att visade sig via ditt programmet, ja, det använder XML för att lagra sina filer. Det hade gått att göra på något annat sätt. Man hade kunnat hitta på ett helt eget textformat eller lagra någon form av binärformat. Men istället valde man XML.
Och varför valde man XML då? Jo, en fördel med XML är för att lagra data på det här viset. Vare sig det är billistor eller figurer eller någonting helt annat. Det är att det finns en massa färdiga verktyg för att jobba med XML. Till exempel bibliotek med subrutiner för att spara och läsa filer. För att kolla att den här listan eller den här XML-dokumentet som man har, att det stämmer med den det man har definierat för just det språket. Och då har man alltså en massa stöd för att jobba med XML. Som gör att ja, det blir kanske lättare än att ha sitt eget. Och om man nu väljer att använda sig av XML, ja, då finns det ju några stycken fördelar med själva formatet. Om jag tittar nu på det här, om jag öppnar min bilfil eller om jag öppnar min figurfil, så kan jag ju titta på dem till nöds förstå. XML är som vi ser ett ganska pratigt språk. Det hade ju gått att spara det där som text på det här viset istället. RFM 540 kolon 1000 kolon 100 000, och sen på nästa roll kunde jag ha lagrat RHJ 118 kolon 100 000 kolon 1000. Det hade ju också funkat som lagringsformat. Men XML, i och med att det är så pratigt och att alla de här taggarna talar om precis vad allting är, så kan man till nöds förstå. Och det funkar ju med det här DIA-sparfilen också, även om det inte var lika lätt. Men det gick att se, liksom, det står DIA-attribut, show background, true. Okej, okay, då har man liksom lagt till att då ska bakgrunden visas. Så det är en fråga. Men normalt så tittar man inte på XML-kod på det här viset. Lika lite som man kanske tittar på HTML-kod. HTML-koden skickas av servern, visas av webbläsaren. Men det är inte koden som visar, utan den ritar ju upp, renderar webbsidan så att man ser webbsidans resultat som det ska bli. Och samma sak är det med XML. Normalt så tittar man aldrig på den här koden. Det är bara om man i nödfall behöver göra det så kan man göra det. Men normalt så har man ett program som isolerar mig som användare från de där taggarna och grejer. Ungefär som att i DIA-ritprogrammet, ja, då är det ju ritprogrammet, jag ser liksom uppritat här. Sparfilerna ser jag aldrig. Förrän det kanske blir fel någon gång, jag måste gå in och kolla vad det är som händer. Ja, det kan man göra. Okej. Okay. Jag ska också säga att det går ju åt lite mer plats att lagra det här pratiga XML jämfört med ett mer kompakt format. Frågan är om det gör någonting. Det gör väl egentligen inte det, för att om jag har någonting som ska sparas på fil eller ska skickas över nätet, då går det alltid att komprimera. Ni vet med ZIP eller G-ZIP eller något sånt här, så kan man komprimera text så att den visserligen går att återskapa så att man får tillbaka precis samma text, men det som lagras blir mycket mindre data. Och just den här typen av XML med återkommande textsträngar funkar bra att komprimera med vanliga GZIP eller ZIP. För att ja, det är så mycket återkommande saker här så att det är lätt att komprimera. Till exempel bilder och JPEG-bilder och filmer och sånt funkar ju ganska dåligt att komprimera. Kör man ZIP på en film så blir den nästan precis lika stor efter att man har ZIP-at upp den som innan. Men här krymper det ganska mycket. Tankarna som XML är att strukturera data så att man kan lagra det eller skicka det. Ett utbytesformat eller ett lagringsformat av data. Påminner om HTML, men man definierar ett nytt språk för ja, den tillämpning man ska använda sig av. Och det är text, men det är en textfil här, det är inte tänkt att man ska läsa det i nödfall. Det är med avsikt som det är så här pratigt för att det ska gå att titta på filmen. Ja, så kan man prata om XSLT och DTB och grejer som har en massa andra förkortningar. Men
Det tror jag vi hoppar över. Utan nu har ni sett med XML. Okej. Frågor på det. Då tror jag inte vi börjar på till nytt, utan vi slutar för idag.